Det var ju inte jättelänge sedan i och för sig. Det var ju ett år sedan. Det var igår! Det är tredje raka faktiskt. Det här. Jag hoppas att jag tappar räkningen någon gång för att det är väldigt, väldigt roligt att bli inbjuden sådär många gånger på rad faktiskt. Jag har absolut inte emot att det blir en tradition eller någonting. Fast en grej som vore rätt rolig att veta, det är faktiskt hur många som var här för, säg, ja, första 2005, första året. Det är många, men det är ändå många som inte var här och det är väldigt bra för att då är det nya människor. Det är väldigt roligt. Så det är självklart. Välkomna till Hellströms. Ja, vad är det nu? En annan grej som är rolig var just att spela på den här scenen är att jag måste vara en av dem som har drömt mest om att stå på den här scenen. Jag bodde uppe i Högsta höjd där i Ekebäck i ett kvarter och när jag stod och väntade på bussen på morgonen. Ofta i regn så jag minns det, men jag hade freestylen på och lyssnade på The Jam. Och just den här låten, Town Call Malice, så brukade jag tänka så här: tänk om det var jag som sjöng den här på Lisebergsscen. Och typ att den snyggaste tjejen i skolan var där och tittade. Det var någon slags revanschgrej. Och plötsligt så får vi spela varje år. Det är väldigt roligt. Tack för det. Vi ska spela en låt som inte brukar spela så ofta.